heter Leif Gustav Willy Persson. Jag föddes den 12 mars 1945 på Allmänna BB i Stockholm. Jag fick alltid höra av min mamma att jag var lyckligt lottad för att jag var född på en söndag. Långt senare så fick jag veta att den 12 mars 1945, det var en måndag. Vem är den lille gossen? Vad ska han bli? Ett arbetarbarn som kommer att hamna i de fina salongerna. Men som med tiden inte känner sig hemma. Vare sig i det förflutna eller i den framgångssaga om sitt liv han kommer att skapa. Vi har mötts och talat om ett svunnet Stockholm. En svunnen tid som format en av landets mest kända och hyllade personer. Det här är hans klassresa, som han minns den. Skärvor av ett liv, stort som smått. Mottogs av stockholmarna med stormande jubel. Folk drog i stora skaror ut på gatorna där glädjeyttringarna antog rent sydländska former. Det är i krigets ruiner som hoppet skymtar. När freden äntligen kommer på våren 1945 har Sverige lyckats stå utanför andra världskriget i mer än 5 år. Tron på framtiden kan avläsas i den svenska befolkningsstatistiken. 135 000 födda barn bara under fredsåret. Det är rekord. Ett av barnen döps till Leif Gustav Willy Persson. Jag har en del tidiga minnen, men jag är väl typ sådär före skoltid. Och då kanske jag är 3 någonting. Men alla de minnena som jag har, de är antingen när jag har lekt med mina kompisar eller med vuxen, så är de alltid kopplade till pappa, aldrig till mamma. I det kvarteret som för övrigt hette New York, kallar vi ungare för, det heter New York, kvarteret New York. Det var såna människor som var på väg till nästa bättre ställe i princip. Det var deras första boende, så att säga. Mycket småbarn naturligtvis i samma ålder som jag själv. Och sen så stack de allt eftersom. Men det var höjden av lyx då, ja, för dig? Ja, det var verkligen höjden av lyx. Alltså. Det var en tvårummare med utomordentligt komfortabel naturligtvis. Vi hade eget badrum och sånt där. Och jag har ingen upplevelse att vi var trångbodda. Jag tyckte det var fantastiskt. Det är här på Gärdet i Stockholm som Leif växer upp. Bebyggelsen i stadsdelen är en spegling av den nya tiden. En sinnebild för det gryende folkhemmet. Socialdemokraterna styr Sverige och kommer att göra det i decennier framöver. En lång tillväxtperiod har tagit sin början. 6000 nya lägenheter byggs på Gärdet. Funkisen har gjort sitt genombrott. Funktionalismen. Praktiska hem för den växande medelklassen. Nästan alla män yrkesarbetar. Nästan alla kvinnor är hemmafruar.
Så är det också i huset på Tegeluddsvägen 30 i utkanten på Gärdet där Gustav och Margit Persson flyttar in i en tvåa. De får lägenheten för att Gustav tar på sig jobbet att vara portvakt. En arbetare bland tjänstemän. Och nu är Leif tillbaka. Det är nästan 60 år sedan som han såg sitt gamla barndomshem. Det var ändrat till planlösningen. Så här såg det inte ut då. Jag sov ju faktiskt i matrummet så fort jag blev gammal Loa. Och i en sån där som man fällde upp som jag annars satt åt i. Och i köket gick väl ungefär hit skulle jag tippa. Så var det en vägg här som gick så. Och där var det en dörr då ut till hallen eller kamprummet. Och där hade jag den där hyllan som pappa hade då snickrat. Där jag hade mina böcker och seriemagasin och sådär. Pappa var timmerman och grovarbetare beroende på konjunkturen. Han var hygglig. Han var både mamma och pappa i någon mening. Han tog hand om mig och det var ju spännande som fan att vara på hans jobb. Man kunde få sitta i knät på honom och köra ångvält och sånt där. I en tid då nästan inga fäder tog med sig sina barn till arbetet var pappa Gustav annorlunda. Man börjar på morgonen med att käka lunch redan vid 9-tiden. Och då hade alla så här matlådor som de värmde i skåp. Om man ska säga någonting till min mammas fördel. Hon gjorde gedigna matlådor. Va? Det var så här jättelika saker i plåt. Va? Och så ställde man in dem i det där värmeskåpet. Och så satt man där åt. Men vad gjorde du mer än att sitta med där? Är det en ångväl? Nej, jag hjälpte till med varje andra liksom. Ibland så skulle man ju då spänna någon tråd för att få en sån här linje som man skulle spika plank efter och sådär. Och då fick jag stå och hålla en och sånt. Ja. Pinnpojke kallas det för. Det gjorde nytta? Ja, det är så gott det nu gick alltså. Men jag var Gustav ska. Alltså jag kom ju överens med min mamma. På ett helt annat sätt vad Leif gjorde. Men han var nog tajtare med pappa just därför att han sa nog sådana saker som han inte skulle ha drömt om att säga till mamma. Som jag tror hade förstått honom bättre, egentligen. Men det blev lite sådär konfliktsituation då. Och det gick aldrig över. Vad var din mamma? Hur skulle hon berätta lite om henne? Antingen höll hon väl på med något, men... Eller också var hon hos doktorn. Hon hade väl i stort sett dagliga läkarbesök då. Satt och la ut sina olika sjukdomsförlopp och sådär. Berätta om henne. Var hon så då hela tiden? Ja, i början så trodde jag att hon var döende för att... Ja, så här, de minnen jag har av henne är att hon hämtas med ambulans och sådär. Och så hade hon ju tonvis med mediciner som man då hon pekar så här mot någon av de där burkarna och så nästa och sådär. Jag är ju hela tiden övertygad om att hon faktiskt är så dålig som hon verkar va. Men hon, sen förstår jag ju då vad hon har eller till. Det är ett sätt att kontrollera sin omgivning. Och utan att behöva redovisa sina skäl så att säga. Och då börjar jag hata henne på ganska gediget när jag börjar bli tonåring och sådär. Men mest har han ändå ljusa minnen av sin barndom. Utanför dörren fanns de stora äventyren som han delade med mängder av kompisar i kvarteret. Tjuv och polis, då höll man ju till här i bebyggda trakter. Mm. Indianer och vita så flyttade man sig upp på skogen. Det låg så att säga i sakens natur. Mm. Var du indian eller var du nybyggare? Nej, vi var mycket traditionella. Och lekte vi tjuv och polis så var man ju polis. Och de minsta barnen som inte hade någonting att säga till om, de fick då vara tjuv. För att de skulle alltid gripas under våldsamma former då. Då låg man illa till. Då kunde det bli både näsblod och rena varandra.
Men tjejerna var aldrig med i era läkare? Nej, de hoppade rep och hoppade av och fnissade och sprang runt det. Deltog du i sånt var du förlorad. Medan vi andra ägnade oss åt manliga aktiviteter. Och hade man inget bättre för så kunde man alltid stå och tälja på något. Alla unga bar på knivar på den där tiden. Jag stod och tällde så här. Små pinnar och sådär. I huset bredvid, 32an, där var en jävligt elak portvakt som hette Gubben Sten. Han brukade då jaga oss barn och han var ju ganska otymplig. Va? Så att, och han bodde på nederbotten, vilket portvakt gjorde han. Så det var jävligt tacksamt när Gubben Sten satt där i sitt kök och åt falukorv och drack brännvin. Då kunde man hålla på och jävlas med honom. Jag knackade på rutan och så kom han då utförande och skrek och vrålade och så sprang man på lätta fött. Men det hörde till tiden att det här var äventyret, att ja, göra sådana grejer. Ja, det var just det där med att det var vissa risker, men i Gubben Sten fall ringa i och med att han var så orörlig. Pappa var det däremot ingen som jävlades med, för honom tyckte ju alla om. Leif, du bodde ju där på andra sidan på Tegelodsvägen, huset där borta. Men här på den här sidan? Ja, det var arbetarbostäder då för de som jobbar vid järnvägen. Ja. Och det var så här trevånings, trehus. Mm. Länge så här. De måste ha legat ungefär här. Det var rena landet. Där fanns ju då en massa så gamla hus med vattenpump på gårdsplan där folk bodde och sådär. Men där fanns det en skillnad som även en litet barn kan observera. Där hade man då ett gemensamt sånt här badrum i källaren och även toalett och sådär. Så där var det förmodligen ett jävla rännan om nätterna. Och här bodde din kompis Sune? Ja, här bodde ju en jävla massa unga till att börja med. Men bland annat Sune. Det fanns flera som jag umgicks med. Sune var ju ett par år äldre och stor och stark och sådär. Och han var bra att ha med. Ja, det var inget fel. Berätta om Sune. Ja, det var ju, han var ju the bad boy alltså. Mätt med tidens mått hade han ju närmast tätt sig som något som sjöng i en gosskör. För han gick i söndagsskolan också. Det gjorde man. Även bad boys gick i söndagsskolan. Och för säkerhets skull så hade han ju bara 20 meter till den här lokala polisstationen. Där kände man både honom och pappa. Gärdet var länge de vuxnas värld. Under många år var det militärens mark där övningar av alla slag kunde förekomma. Så här såg det ut i mitten på 30-talet. Bajonettanfall. Stridsvagnar. Fallskärmshoppning. Det var evenemang som lockade en stor publik. Men med tiden blev Gärdet allt mer barnens lekplats. Var det bättre förr? I en materiell och mätbar och allt vad du vill mening så är det nog bättre i Sverige än det någonsin har varit. Jag levde i nuet. Jag behövde inte bekymra mig om att fånga dagen och sådär, för jag levde mitt i dagen. Eller just då levde jag. Där och då så låter det som det känns som ja, det är paradis. Ja. Den här frihetskänslan som finns utanför dörren. Ja, det fanns en sån som var ansenlig. Du hade ju Frihamnen då bara ett par stenkast bort. Va? Och vi lekte ju där. Va? Och ställde till med mycket jävelskap också naturligtvis. Det fanns ju en massa saker som man kunde plocka med. Så. Ja, då, det fanns gott om sånt. I Frihamnen finns den stora världen. Fartyg kommer från jordens alla hörn. Med gods, med dofter. Det luktar kaffe, hudar, trä och bananer. Idag när allt går att köpa är det svårt att föreställa sig vilken uppståndelse det var när det kom exotiska varor till lilla Sverige. Det var ett äventyr att bara stå och titta på skådespelet. En miljö som var omöjlig att motstå för traktens barn.
Det var inte tanken att barn skulle ränna omkring där, så att det adderade ytterligare ett moment i det hela, för att då blev man då punktligt jagad av de som jobbade där. Och då sprang man för sitt liv, va? Men de var ju chanslösa ju bland alla där. Det var ju brädstaplar som var, ja, stora som kvarter, va? Som man kunde gömma sig i och sådär. Och fick de tag en, så då åkte man ju på smörj faktiskt. Och då pep man och skrek man, och så torkade man av sig snor och tårar, och så var det som vanligt igen. Hjälmar och sånt där förekom ju inte, så barnadödligheten var ju hög, va? Det punktligt så var det någon som bröt någonting och sådär, men det var ingen som brydde sig, verkar det som. När jag är så där liten då, så där mellan 5 och 10, så det är ju flera stycken av mina kompisar som stryker med, va? Vad tänkte ni om det då? Ja, det var väl då man hade någon sån här minnesstund i skolan, i klassen, och sen var det inte mer med det, va? Livet gick vidare. Och ni fortsatte som vanligt? Ja, det var, man reflekterade inte de termerna. Man pratade knappt om det. Men jag minns flera sådana kompisar. 1950 dör den gamle kungen, Gustav den V, efter att ha regerat i 43 långa år. Han efterträds av Gustav den VI Adolf. Det är fortsatt goda tider i Sverige. 3 veckors semester lagstadgas och turistresor med buss blir allt vanligare. Cirkus Engelhard turnerar i landet till många barns oändliga förtjusning. Kalle Stark heter mannen som verkar kunna lyfta hur mycket som helst. Det är en tid då Leif ett par gånger om året får besök av sin morfar från Dalarna. Han är en rik affärsman, och tillsammans tar de promenader till Sturehof vid Stureplan. Ibland ända ut i Hassebacken på Djurgården. Den hade en plånbok som var som en telefonkatalog med livrem som man hade runt så här. Och där hade han, den drogs ut så här som ett dragspel, och där hade han fack för alla förekommande sedlar. Även 1000-lappar, va? Då säger han så här att här har du 10 kronor, sen. Och då kommer Margit, alltså det är hans dotter, min mamma. Hon kommer att ta de här och säga att det ska hon sätta in på din bankbok. Men du ska inte lita på fruntimmer. Man fick lite sådana här economic basics från sin egen morfar. Alltså när jag är 5 år är han 75. Vilket skönt ett par. Ja, det var ett udda par, vill jag påstå. Men vi trivdes gott tillsammans. Mm. Men han hade ju onekligen lite konstiga idéer. Alltså. Ibland förstod han inte varför jag skulle gå i skolan. Nej. Själv hade han då gått ett par år i skolan, och det betraktade han som bortkastad tid. Och jag kunde både klockan, och jag kunde räkna, och jag kunde till och med läsa. Så hade jag i skolan att göra, va. Men vad tyckte din pappa om? Nej, han tyckte inte om honom. Och i morfars ögon så var nog Gustav ett misslyckande. Jaså? Ja, i och med att han var vanlig arbetare. Och Gustav tyckte nog att morfar var en jävla typ. Pappan läste ju sagor för mig, va? Men i hans fall så var det serietidningen. Det var Kalle Anka och Fantomen och sånt där. Någonstans i det där så måste jag ha förstått sambandet mellan text och det som händer i bilden. Hur gammal tror du att du var då när du lärde dig läsa? Då är jag 5, vet jag, när jag kan läsa. Och även skriva. Och för det lär jag mig simultant. Men det hindrar inte att vi har fortfarande de där kvällsläsningarna ihop. Nu lever vi på Djurgården nu, och några av dina första minnen är ju faktiskt med din pappa. Ja, när era söndagspromenader på Djurgården. Ja. Och då gick vi en sväng då ut på Djurgården. Vi kikade lite på djur. Var det väl harar och en annan räv. Och för jag vet att ofta när jag blev trött så fick jag skjuts hem på hans axlar. Mm. Då satt jag så. Och då brukar jag liksom ha honom som häst, så att sista biten när vi närmade oss huset och den väntande middagen, då brukar han lägga på en liten spurt där, så han sprang och
Men det här var tryggheten i lilla Leifs liv. Ja, då kört jag förtjusning. Va? Och det där var en daglig, en veckorutin. Mm. Leifs pappa har andra värderingar än morfar. Det är två olika världar. Två olika vägval i livet. När Leif är 5 år gammal berättar Gustav hur han ser framtiden för sin son. Man sa i arbetarklassen att man skulle låta maten tysta mun. Va? Men här var det så att åtminstone en av deltagarna, nämligen min far, va? Han var ju fysiskt så påverkad av att jobbet som han hade var så hårt. Va? Han orkar ju inte prata. Va? Jag vet inte ens om han orkar tänka, utan han åt. Va? Under tystnad och ingen annan pratade heller. Va? Så att det minns jag. Man teg sig igenom de här måltiderna. Men det var just den där att man såg att han tog så mycket stryk. Va? Det där beslutet om att jag inte skulle hamna där han hamnade. Den tanken hade ju han slagit in mig från början. Va? Var du gör så gör något bättre än det här. Va? I något tillfälle så var vi inne i stan faktiskt. Då gick vi på Karlavägen och det var på vintern. Och då säger min pappa, han pekar och säger att det här är läroverket. Och det här du ska gå när du ska bli ingenjör. Mm. Och jag tycker det lät förskräckligt. Den enda verk jag kände till, det var Örsprång och Tandverk. Och jag såg den här hotfulla byggnaden som lurade där i mörkret. Här har du läroverket, säger pappa. Det är här du ska gå när du blir ingenjör. Han säger när, inte om. För i hans huvud så finns redan en idé om att hans enda son ska få leva ett bättre liv än det som han själv lev. Och att bli ingenjör, det var liksom... Det var framgångskriteriet i min pappas värld. Men jag hade ingen tanke på att bli ingenjör. Leif börjar i första klass i Gärdeskolan, 10 minuters promenad ifrån hemmet. Han har alltid sällskap av sin granne och bäste vän, Uffe. De har inte setts på evigheter. Du är med första klassen så är foto. Ja, för fan. Ja. Vi säger alltid Leffe. Och har alltid gjort det, även när vi pratar internt och han är till, så du Leffe går på TV och så vidare. Så vi säger aldrig GV, för det är något som har tillkommit senare. Så att han är för oss en Leffe Persson, Teglesvägen 30. Portvaktens son, Gustavs grabb. Det är några år sedan. Hur mycket väger vi idag då? Som du. Ja. Jag heter ju Ville, va? Så att det blir Ville då. Och sen ser jag ut som en sån där som man luftar elementen med. Med stora såna här flärpar där folk har öronen. Och det är mycket tydligt. Så jag kallas för professor Ville Wingmutter. Och professor då i kraft av att jag till skillnad från de andra kan läsa. Och då försökte man lösa det tidigt genom att flytta upp med en klass. Min fröken, hon tyckte nog att en sån som jag, det var illa nog att jag fick gå där, va? Bland den övriga medelklassen, så att här skulle inte flyttas upp. Hon kunde notera att jag kunde läsa och skriva. De andra hade små bokstavsväskor, va? Och då tänkte jag att det vore väl skönt om man slapp det här. Va? Det här gick sal 111. Vad är det som händer där? Du ska göra ett lästest. Jag ska genomgå någon läsprov, va? Ulysses eller sånt där. Avantgardistiskt litterärt verk, för jag hade inte en susning om vad jag läste. Va? Och det bevisade ju vad hon redan hade bestämt sig för, nämligen att jag var väl ingen märkvärdig på att läsa.
Jag tror jag hade absolut sämsta betyg i ordning och uppförande. Uppförande klandervärt. Det var ungefär som nästa gång så är det ungdomsvårdskola. Och ordning, det var C va? C och D tror jag. Det visste inte pappa Gustav. Tror jag. För vi brukar skatta det också. Han är, ja, nu är vi några år äldre, men just det där smilet som han alltid hade. Det är samma som Spuvrakt innan han gick i skolan här. Så. Ja, där är jag. Ja, där är jag. Stockholm i början på 50-talet. Staden förändras. Stora delar av Norrmalm rivs. Innerstan är en enda byggarbetsplats. En stor grop. Och under marken växer tunnelbanan fram. I Hagaparken hålls en småbarns olympiad. Liv, som blivit 10 år, söker sig också hit. Men han ägnar sig åt helt andra saker. Jag gjorde en förskräcklig historia ihop med Uffe en gång. Då hade vi tagit och sända ut till Hagaslott. Och medförande luftgevär. Och så plötsligt kom en fasantupp där uppe vid koppartältet. En sån där stor prunkande historia. Massa kvinnor som sitter där och dricker kaffe och te med barn och sådär sommar. Och den där går omkring där på grusgången. Va? Så jag kunde inte hålla mig där. Jag var äldst. Va? Så jag fick ju då första skottet. Så jag skickade ju en sån där genom halsen på honom. Mitt bland dem där. Och han får ju iväg och kacklar och vägrar dö. Han ligger och sprattlar och ser ut som han är på väg till någon grill. Varför han har någonting genom hals. Och det blev liv om man så säger. Men snabbt ner med vapnet och tuppen i den här väggen. Det var en sån där gammal. Och så lubbar vi därifrån. Ja. Gustav var ju heller inte främmande för det. Va? Att man kom hem med ett och annat liksom. Pappa Gustav hör talas om upptågen och bussträcken. Han roas av historierna och hjälper Leif ur olika knipor. Tills en dag, då allt ändras. Tryggheten som min far skänker mig, den har skyddat mig i mer än 10 år. Men när katastrofen slår till så hjälper det inte ett dugg. Du faller fritt. Precis som i en dröm. Men du faller handlöst. Och mörkret omkring dig går inte att gripa tag i. För att hejda eller ens lindra ditt fall. En av dem som jobbade med tunnelbanebygget var Leifs pappa. En dag när han tog av sig hjälmen var olyckan framme. En sprängsten rasade och träffade honom i huvudet. Ja, då minns jag att då kom rektor in och sa att jag skulle slippa lektionerna på eftermiddagen för jag måste åka hem för att min pappa hade råkat ut för en olyckshändelse på jobbet. Jag vet ingenting mer. Och det är nog den längsta resan i mitt liv. Alltså. Och så kom jag hem och då i hallen så ligger hans kläder. Och jag har ögon och ser mig, så att den där kepsen ser ingen rolig ut. Va? En blodig keps som ligger över sådär. Nej, jag vet ju att han var väldigt knäckt. Det vet jag. Det kommer jag ihåg. För han var inte så mycket storebror då, kan jag säga. Och han var ju alltså, jag tror att han redan då var väldigt livrädd att vi skulle bli lämnade med mamma. Förstår du? Att inte pappa skulle komma hem. För någonstans där så, det var väl hans trygghet. Han var ju en väldigt tålmodig man. Jag hade sällan rösten och sådär, men nu skriker han ju sådär på sådana raseriutbrott. Och han hör ju knappt vad man säger. Så att det var någon annan som kommer tillbaka. Så det där kommer så småningom att ordna sig. Det tar något år, men han fixar ju det också.
jag insåg ju att mitt liv, det kan förändras på en sekund. Det fattar ju då mycket tydligt, så att allt det här, va, det kan tas ifrån mig så, va, utan att jag kan göra minsta lilla åt den sak. En tid efter olyckan, 1957, flyttar familjen Persson till Valhallavägen 40, några kilometer bort. Leif är 12 år och storebror till en 5-årig lilla syster som heter Maud. Det är drömmen om en större lägenhet som gör att man bosätter sig i ett område som kallas för Sibirien. På den tiden arbetar kvarter med fattigdom och många trasiga själar. Skulle du beskriva de som den trakt har kommit till jämfört med Gärdet? Ja, det är skillnad. Det är skillnad. Det är mycket påtagligt i den meningen. Där bor folk som har det ganska knepigt. Ja. Och så var det inte på Gärdet, för att det var tjänstemän på väg upp. Mm. Men här är ett annat klientel. Ni flyttar in i en lägenhet som är dubbelt så stor, du har fått eget rum. Ja, inte riktigt dubbelt så stor, men nästan. Ja, hur är det då? Jag kan allt sånt där, för jag var ju monomant besatt av det där. Kvadratmeter och alla de där materiella tecknen på framgång. Leif har just blivit tonåring när han börjar fantisera om ett annat liv. Ett liv i rikedom, långt bort från hans pappas arbetar tillvaro. Man borde kan skaffa en sån där våning och helst en son eller Liljefors eller både och i hallen och sånt där. Jag möblerar den där drömmen i detalj, alltså med hjälp av Bukowskis auktionskatalog och så där. Det är ju jävligt udda intresse för en tonåring. Det är så det framgångsdrömmar föds. De blir väldigt konkreta. Var bodde du någonstans här? Jag bodde här i 40, en trappa upp, i de fönstren där. Tre fönster mot gatan. Så hur skulle du beskriva lägenheten? Ja, det var 90 kvadratmeter, tre rum och kök och jungfrukammare. Ja. Ja, när jag kommer hem till mina klasskamrater då upptäcker jag att man kan ställa in våran, den där Gärdeslägenheten, i deras hall. Så inser jag ju då att livet inte är rättvist i den meningen. Ja, det påverkar mig mycket starkt alltså. Rock'n'roll och Elvis Presley har slagit igenom. Men trots sin status som superstjärna blir Elvis inkallad till militärtjänstgöring i Västtyskland. Lilla Sverige fortsätter sin framgångssaga, vilket 1958 illustreras med att man på hemmaplan går till VM-final i fotboll. Leif har börjat i Norra Real, en av Sveriges mest välrenommerade skolor. Här möter han Stockholms elit och gläntar på dörren till en värld av rikedom och status. Det var en skola med mycket hög status. Norra Real. Gick man i Norra Real så var man inte vem som helst. Vi betraktade oss nog som för mer. Va? Så. Ja, i en kunskapsmässig mening. Det här var ju ett läroverk med ett, vill jag påstå, aktningsvärt rykte, va? I och med att det var så många Nobelpristagare som hade gått här. Alltså det var viktigt att hans skolgång skulle fungera. De var ju väldigt noga med att Leif skulle liksom, som var så intelligent, han skulle få gå i skolan. Klart att Leif ska ta studenten. Så att de offrar ju mycket på det. Och det tror jag, alltså egentligen så tror jag att det beror på att mamma var väldigt besviken att hon inte fick göra den resan själv. Jag minns den där skylten då över gamla Norra Realare som offrade sina liv i polarforskningens tjänst. Mm. Och det måste jag vara någon gång då i mitten på 50-talet när jag kom hit första gången. Och då minns jag att jag tänkte så här, det ska jag också göra. Det här var ju en skola för naturvetare, va? Ett realläroverk.
Och det var ju sådana som skulle till Nordpolen. De här som gick i södra Latin och sådana där ställen, de klarade sig mycket bättre. Vad skulle de till Nordpolen att göra? Eller Sydpolen? Men vad skulle du till Nordpolen att göra? Ja, precis. Det är en bra fråga. Det var nog allmän romantiskt sånt där hjältedrag. Här satt man när man hade skrivningar. Man satt i rangordning längst ner så att de som gick i första klass i realskolan. Och så flyttade man upp varje år. Så det var en klassresa i lilla format. Och de som satt högst upp, det är ju byggt som en amfiteater. De satt och jävlades då genom att kasta saker på dem som satt längre ner. Men jag minns den där befrielsen när man då flyttade upp översta raden och kunde börja jävlas med dem som satt på raderna nedanför. Då började du kasta grejer på dem? Ja, det är klart. Det ingick. Mobbing var ett naturligt, av yngre och svagare. Det ingick som ett naturligt led i utbildningen på den tiden. Kamratuppfostran kallades det för. Det var någonting fint kanske? Ja, det var en absolut oundgänglig del av det pedagogiska systemet. Och det var ingen som ingrep mot sånt. I Berlin växer spänningen mellan stormakterna. 1961 börjar en mur att byggas som delar staden. Öst mot väst. Även mitt i Stockholm finns en barriär, men av mer social karaktär. Odengatan delar fattig och rik. Leif bor på fel sida. Det var starkt avundsdriven, det där med fel sida av Odengatan. Och den som säger det till mig, det är en karl som jag fortfarande träffar och som jag uppskattar. Han bodde på rätt sida av Odengatan, han bodde i Lärkstan. Och vi pratade om det där ibland. Vi kom ju från Plugge då, så, och han hade väl inte riktigt klart för sig jag bodde. Och, så när jag pep över gatan här så sa han att du är medveten om att du bor på fel sida av Odengatan. Och det var du inte? Jo, det var jag nog faktiskt. Men jag hade inte hört uttrycket tidigare. Nej. För det var vedertaget. Kunskaper om klasskillnader, de kan man läsa sig till. Man kan också uppleva dem av egen erfarenhet. Det senare, det biter bättre än det förra. Jag lovar att försäkra, för jag har själv provat på båda. Det var några steg tvärs över gatorna, men var det rent symboliskt, var det en stor resa att ta sig därifrån? Ja, den är gigantisk. Det är den resan jag håller på med hela mitt liv, ja, kan man säga. Då börjar jag ju nära sådana där lustdrömmar. Om hur jag ska liksom ta mig de där, ja, över Odengatan och hamna på rätt sida. Hur ska jag göra det? Jo, med hjälp av någon mystisk jävla lotterivinst. Va? Leif Perssons klassresa blir möjlig tack vare hans begåvning. Han får toppbetyg i allt som han är intresserad av. Stipendier. Han slukar all slags litteratur och får hela fyra gånger representera Norra Real i tävlingen Vi som vet mest. En av tidens mest populära radioprogram. Ja, det här var liksom the top of the top på något sätt. Och vi var ju väldigt högprofilerade. Vi hade ju alla de där intellektuella förtecknen som vi gick runt och viftade med. Va? Hur då? Ja, det, man har ju så här litterära föreningar och, i skolan och så. Va? Det var ju en kolossal statusfaktor. Va? Lärarna var ju väldigt... Det påverkade dem i en positiv riktning. Du fick plötsligt en marginal som andra inte hade. Man beter dig lite allmän excentriskt och stuntar i saker och ändå betraktas med stort överseende. Och att du förekom i media. Sånt påverkade ju lärarna. De hade ju en föreställning om att det skulle bli någonting av en.
så kommer då Norra Real. Norra Real, dessutom försedda med träningsoveraller hade jag sån här sagt. Norra Real Stockholm står det i varje fall på dem, ja. Här är Bengt Brodin. Leif Persson. Och Jan Ränke. Och ni är mycket väl. De undgick säkert inte att se att jag var begåvad. Det tror jag inte. Jag kunde ju då ta ut svängarna, va. Men sen lärde jag mig också, för jag skolkade ju flitigt, va. Jag sket till exempel i franskan. Jag gick inte dit. Och då skulle man ju skriva på sådana här närvarorapporter, va, veckovis, va. Men då lärde jag mig ganska snabbt att förfalska mammas namnteckning. Ja, men jag var i den meningen en fri person. Men det var samma som mitt kemiintresse, va. Det märks ju inte på mina betyg. Men jag hade ju kunnat giftmörda hela jävla skolan om någon frågade mig. Det var sånt jag höll på med. Det som jag var intresserad av var jag mycket noga med. Jag valde liksom. Och rektorsexpeditionen väg i väg, han hade eget rum. Där har jag varit några gånger. Jag minns vid något tillfälle jag var hos rektor som var en enastående enfaldig man. Han var astronom. Jävligt fyrkantig i huvudet. Det var ingen som tänkte utanför boxen direkt. Men han hade så här standardförslag då med sådana som jag, va. Att de skulle skickas på sjön, va. En termin eller så, som man gjorde folk av dem. Och så skulle de komma tillbaka till skolan då. Ja, de gjorde väl horkarlar och alkoholister och några säkert, va. Men inte gjorde de folk, va. Jag vet inte vad det var med honom, men så fort i första september så satt han på sig pjäxor, va. Och de bar han sen fram till första maj, oavsett hur väderleken var. Och det var liksom ingen kul kille, va. Han var inte direkt skojfrisk, om jag säger så. Så honom har jag dystra minnen av. Pengar upptar allt mer Leifs tankar. Här på Hotell Domus får han sommarjobb som diskare och senare som piccolo. Det var ju så på den tiden, om man ville ha sommarjobb, och det ville man ju om man var som jag, tjäna extra pengar och så. Och tvärs över gatan från där vi bor på Vallandavägen så ligger det här studenthotellet och Domus. Det är väl min första förmögenhet som jag bygger upp genom att smuggla sprit och cigaretter. Han upptäcker att det finns stora affärer att göra med busschaufförerna som kommer från kontinenten. Och då fick man i kontakt med de här chaufförerna som kom. Mm. För det var de som kom till mig och sa okej, vill du köpa? Du ville vara delaktig i den? Ja, det är klart. Det var ju mycket pengar. Va? Systempriserna var ju gräsliga. Hur var marknaden? Ja, marknaden var ju utomordentlig. Det var, kunderna sökte mig och jag behövde inte göra tvärtom. Jag kunde nog dra in svart på ett par månader 10 000 kronor i näven. På sprit och cigaretter. Ja. Det är ju svindlande mycket, va? Ja, det var ju väldigt mycket faktiskt. Det var ju mer än vad pappa, långt mycket mer än vad pappa fick ut efter skatt. Så här var det? Jo, jag jobbar här fast det är 55 år sedan. Ja. Jag bara väskor här för att jag slapp sådana där fånig mössa. Ja. Och vad gjorde jag med de pengarna? Jag konsumerade dem. Jag hade alltid pengar. Jag köpte en massa kläder och sådär, dyra. Sen sprang jag på krogen. Jag började tidigt springa på krogen. Att du vågade hugga direkt på det där? Ja, men jag hade inga problem med den typen av brott. Och min pappa sa ju det, va? Att han tyckte det var synd och skam att om en hederlig karl som han själv ville ta sig en sup, att han skulle behöva betala halva åldringsvården när han gjorde det. Jag har försökt räkna ihop hur mycket jag sålde under de där åren. Och det hade nog räckt för att de skulle stoppa in mig på ungdomsvårdsskola i alla fall. Om de hade fått full insyn i vad jag höll på med. Och mycket snygga tjejer som jobbar. Det låter på alla sätt som ett drömjobb. Ja, det var ett drömjobb. Du hade allt. Ungdomen också. Livet snurrar i en allt snabbare takt för Leif. Med på färden är en ny bästa vän. Rickard Lindgren,
som är son till ägarna av Gröna Lund. Ricke och Leif blir oskiljaktiga under många år. Jag hade haft någon som jag stått så nära. Alltså jag visste liksom vad jag tänkte och jag visste vad han tänkte. Man behövde liksom aldrig fråga vad ska vi göra nu, utan det föll sig naturligt. Ja, men vi hade ju väldigt mycket kul då när vi träffades då och så där började umgås. Jag var ganska överlägsen, gick omkring där. Och, men på något sätt så var det rätt kul också, tänkte jag. Ja, han var lite dryg, men det fattade ju inte jag att det bara var en yta bara som han körde. För han är ju inte alls dryg sådär annars. Och de bodde på Strandvägen och så hade de en våning på 480 kvadrat. Och där fanns det bibliotek och matsal. Och jag minns, de hade allt det där. Ja, alltså så fort morsan och farsan var borta, då var det fest. Då var det fest och då sa Leif, nu fixar jag brudar här. Och du vet, jag var han duktig på. Jädra, det kom brudar till tusen. Och sen hade de hur mycket sprit som helst, kom jag ihåg. De hade ett barskåp i vardagsrummet, något gammalt antikt skåp. Och där var ju låst med ett stort hänglås på. Och så tänkte jag, men jag hade ju liksom varit lite teknisk. Så jag tänkte, vi kanske kan flytta fram det så vi kan skruva bort baksidan. Ja, så det gjorde vi. Och då i något av dem där så hänger en sån där gigantisk kristallkrona. Så ska man ta sig den där kristallkronan och svinga sig över tröskeln till nästa rum. Och det slutar ju med att kristallkronan far i golv. Och vi tänkte inte på det, vi var liksom glada bara. Det är nu som jag på allvar börjar få problem med min identitet. Jag färdas i ett främmande land och jag är inte särskilt lik dem som jag reser med. Nej, det är just när jag är hemma hos mina kompisar som vid något tillfälle är där och äter söndagmiddag. Och då minns jag att jag trodde att den här sköldkoppen var någon form av soppa kall. Så den dyker jag upp och sådär. Någon annan tillfälle där jag lägger på mat på serveringstallriken. För det var en buffé, va? Då var han nog det att han umgick så väldigt mycket med Östermans ungdomar som hade det jävligt bra ställt. Och han kom inte från ett sånt hem. Så han hade fått kämpa. Men han var ju fan så mycket intelligentare än de här som då kanske ibland såg ner på honom. Därför började han att köra med att han utgav sig för att vara någonting han egentligen inte var. Det är väl så enkelt så att jag skäms för den där bakgrunden. Det var verkligen befogat att ha tre socialgrupper. Arbetarklass, medelklass och så överklass. Och de här jag är hemma hos, det är ju överklass. Jo, han sa någonting om att hans pappa var vd för vägförvaltningen eller något sånt där. Och sen jag var hemma hos honom så såg jag att det här stämde nog inte riktigt. Så pratade jag med hans pappa som jag tyckte väldigt mycket om. Alltså, tyckte jag mycket mer om min pappa. Alltså. En riktig hedersman var det. Och så kom jag ändå för mig att det här stämde inte riktigt. Och då sa jag till honom, jag bryr mig inte ett dugg om vad dina föräldrar gör någonting. Jag gillar dig som person. Resten är ganska ointressant för mig. Alltså, det. Vem är du mest lik av dina föräldrar? Ja, det är nog min pappa. Jag hoppas det. Det var egenskaper hos min mor som jag har väldigt, väldigt svårt för. Och som jag rimligen inte kan hitta på. Va? Det var ganska allvarligt illa. Därför att de var så otroligt lika. Och det funkar aldrig. Pengar är väldigt viktigt för Leif. Pengar är status. Och det var lite så för min mamma också. Och visst, jag menar, visst var mamma så där, så hon alltid gnällde över att hon var dålig och ditten och datten. Nu har jag gallstensanfall så nu får ni ta det lugnt. Och jag tror att det är så här. Hon är till att börja med en begåvad kvinna. Va? Och hon har förväntningar på livet som visar sig stämma väldigt dåligt med vad hon får ut av det. Va? Så att något sånt. Alltså, hon hamnar i någonting. Och hur försöker hon hantera det medan det pågår? Då? Jo, genom att hålla sin sjukdom som sköld framför sig. Va?
hon visste precis vad hon gjorde. Hon hade varit perfekt som rysk spion. Alltså. Hon hade lurat skjortan av folk. Va? Och i den vevan då så har min mamma, hon har gett mig min morfars gamla kassaskrin. Och där kunde jag ha alla mina känsliga grejer då, så slapp jag hålla på och gömma dem hela tiden. Och nycklar och varsågod och så där. Det tyckte jag var ju toppen. I skrinet har Leif sina mest hemliga saker. Allt från kärleksbrev och dagböcker till sprit och pengar. Vad han inte vet är att hans mamma har en extra nyckel. Och en dag tar hon hans hemligheter i beslag och konfronterar honom. Det här är ju som att locka in ett djur i en fälla, va? Hon förser mig med det här, va? Hon har hela tiden full tillgång till det här. Och då tänker jag så här, så småningom får jag tillbaks det där, va? Och tänker att nu ska jag ta koll på henne. Det är då jag bestämmer mig för att jag ska mörda henne. Men sen tänker jag så här, jag ska ta och se till att hon får ett helvete på vägen dit, va? Leif får tillbaka skrinet och visar prov på en kyla och list som inte står hans mor efter. Han ska driva sin mamma till vansinne med hjälp av en falsk dagbok där han skriver att han träffar en psykolog som anser att hans mamma uppvisar tecken på mental sjukdom. Det där med att hon inte skulle ha några nycklar kvar, det räknar jag medveten med att det är båg också. Va? Och då tänker jag att nu ska hon få smaka på. Va? Så då börjar jag skriva i min dagbok om att jag i förtroende har öppnat mig för den här pappan i den här judiska psykiatrikerfamiljen. Och han har då förklarat för mig att min mamma är mycket svårt sjuk människa. Så där. Hon lever i så här vanföreställningar. Och kan de bli farliga? Ja, det kan inte uteslutas och sådär. Och morsan kan ju inte säga ett pillekvitt om detta, va? Men hon måste ju få mina klättar på väggarna. Märker du någonting på henne? Ja, det är klart jag gör. Hon blir helt personlighetsförändrad. Det räcker inte bara med det kalla kriget. Hans mordplaner fortsätter att ta form. Leifs mamma ska dö av gift. Och jag är ju då ganska förfaren kemist. Så då börjar jag framställa nikotin i ren form. Så ska jag se till att det är smaklöst nämligen. Och det är någonting som vi närmast kan jämföras med en hjärtkollaps. Det behövs ganska lite och så. Så att då tänker jag, då tippar morsan. Hon har en sån sjukdomshistorik när det kommer till olika utsagor om sitt eget hjärta. Ingen kommer att reagera. Och sen har jag bara ett problem kvar. Vem fan ska ta hand om min syster som är 7 år yngre? Så att då låter jag nog gå före rätt. Då. För jag tänkte att då är jag tvungen att ta syrran också. Inte värt. Men vad hade din mamma gjort? Mamma får leva på grund av mod. Kanske är det så, ja. Jo, för han ville ju inte riskera att få ta hand om lilla syster, det lovar jag. Så att han tyckte väl att det var, ja, men han har haft 2 onda ting. Ja, men så tror jag faktiskt att han resonerade. Hade jag fixat det hela rent praktiskt? Tveklöst, ja. Hade jag blivit upptäckt? Nej. Inte om jag inte hade drabbats av någon sån där samvete och erkänt. I april 1965 tar Leif studenten på Norra Real. Han blir godkänd trots usla kunskaper i franska. Så vi stod ju ute, hela skolgården var full med folk. Och sen kommer inte Leffe ut från skolan. Alla hans skolkamrater Bosse kommer ut och massor med andra, men ingen Leffe. Och det hade varit bråk där på grund av det här att lärarna i de ämnen som han hade nonchalerat ville ju inte att han skulle förklara sig. Han har ju 3 stora A som det på den tiden i avgångsbetyget som mycket väl kompenserade det här C eller vad man fick i franska då. Det gjorde ju att han fick kompensation för det där så att han fick studentmössan då. Så kommer Leffe ut med studentmössan och då är herr Persson ganska packad. Man hörde ju att han hade druckit.
Sen går vi hem och så då säger då Leffes pappa då köpte en sån här tunna med whisky med en liten kran så där för till gästerna har ju flera såna där. Och då säger han så att mig, Uffe, nu går vi in och tar en whisky. En Leffe, han får ingen. Han hade inte fått tillräckligt tyckande. Men festen fortsätter i flera dagar för Leif. När han till slut kommer hem till Valhallavägen 40 blir det tydligt att det är dags att gå vidare i livet. Jag kommer ihåg att jag tog studenten på torsdag. Sen var jag ute och festade, så när jag kommer hem på lördag då stod mina grejer packade där och syrran är redan på att möblera mitt rum för hon skulle flytta från Jungfrukammaren in i mitt rum. Vad märkvärdigt. Men efter det satte jag inte min fot hemma. Nej. Leif Persson, fullt frisk och redo att möta livet. En gång var allt så enkelt, på Tegeluddsvägen på Gärdet. Tjuv och polis, en lek som senare i livet skulle bli på riktigt. Leif Persson, en fritt flygande klassresenär. Han har biljetten till ett annat liv, men har ingen aning om vart han är på väg. Hans resa blir en livskarusell i allt högre fart. Det finns ingen slutstation, utan du är på det där tåget och du vill inte åka tillbaks. Vart är han på väg? Vad ska han bli? Ja, jag funderade väldigt mycket på det här, kommer jag ihåg. Jag tänkte, vad ska det bli av denna skarpa skalle? Vad ska han använda den till? Vad han än gav sig in på så var jag helt övertygad om att det här kommer han att gå långt på. Men i maktens centrum har framgång ett högt pris. Övermodig, va? För det gick så bra för mig hela tiden, så jag såg inga begränsningar. I ett Sverige som förändras och blir en del av världen kommer han att svikas i grunden. Drabbas av den stora lögnen. Ja, han satt ju ändå i lite guldsigt och gjorde lite som han ville. Va? Plötsligt så tar de hela tallriken ifrån det. Det ändrade min syn på politiker. Alltså, speciellt en av dem, nämligen Olof Palme. Det sorgliga i sammanhanget är att han tappade lite tro på mänskligheten. Att liksom upptäcka att världen var så förljugen. Men jag var i så dåligt skick så jag klarade inte ens av att skjuta skallen. Ja, men det är Gustavs grabb. Det är inte vem fan som helst, det här är Gustavs grabb. Han är Gustavs grabb. Portvaktens son. Han kommer att leva i en helt annan verklighet än den han kommer ifrån. Men förflutenhetens landskap bär han alltid med sig på den resa som just har tagit sin början.